Tjena folket och välkomna till en sprillans ny CSGO-video. Töm upp den här videon om ni tycker om CSGO precis som jag. Idag ska vi göra någonting speciellt. Om ni som håller på med CSGO har varit lite aktiva på YouTube och sådär, så har ni säkert inte missat att Getright och Forest och hela NIP-gänget håller på och tävla mot varandra på en bana som heter Aim Time Trial, tror jag den heter. Och jag tror att Res just nu leder nytillkomna killen där i NIP, så det är ju jävla snyggt. Och jag tänkte, hur jävla mycket bättre är de än en YouTuber liksom? De är liksom proffsspelare och helt jävla sjuka i huvudet. Så det går till så att de kör den här banan 5 gånger. Och så den bästa tiden av de 5 gångerna är ens tid, så att säga. Och då tänkte jag ju att ni också kan göra detta. Och så kan vi liksom tävla lite hela gänget här. Så att jag är lite nervös, men för man vet ju inte hur jävla dålig man är. Jag kan ju säga att så här ser det ut nu. Res har 35,7 sekunder och Getright har 38. Så att någonstans däremellan, eller i alla fall under 40 sekunder, vill jag gärna landa. Då är jag sjukt jävla nöjd i så fall om jag lyckas med det. Vi får se, jag vet faktiskt inte. Det kan bli en flopp det här. Men jag tycker vi provar i alla fall. Jag kommer fokusera rätt så mycket nu på detta faktiskt. Så jag kanske inte kommer prata så mycket just när jag gör det. Så det kanske är tystnad i 30 sekunder eller 40 sekunder nu då. Så att ni fattar grejen. Kom igen nu då. Det känns som att det går bra, va? Det är väl nu man kommer fejla sönder istället. Okej. Okay. Hur fan ligger jag till i tid? Alltså, jag har ingen aning. Kom igen nu då. Åh nej, vilken dålig surf. Det gick bra. 42, okej. Okay. Okej, okay. Det var inte så jävla illa pinka faktiskt. Jag tror det skulle vara mycket sämre. Shit, okej, okay. Let's go. Nej. Nu blir man choke bara för att man vill så jävla mycket. Lång tid det tar för mig att sikta på de där varje gång. Men jag vill verkligen inte missa, för jag tror att fan att det tar längre tid om man slarvar. Alltså jag kan, helt seriöst, så kan jag slå Getright. Jag ligger ungefär, ja, 1 sekund bakom han nu, och det är mitt andra försök. Holy fuck alltså, kom igen nu. Jävla taggad jag blev nu. Kom igen. Fuck you, Getright. Här kommer Dorschen. Kolla, där fick jag 2 igen också. Här kommer The YouTube King. Come at me, bros. Come at me, bros. Come at me, bros. Come at me, bros. Det är ju faktiskt jävligt bra. Den här är 46. Ja, herregud. Okej, tredje gången då. Nu kör vi 4:e försöket. Kom igen nu, Danne. Kom igen nu då, för fan. Pass. Men att 2 första var så bäst. Hur fan går det till? Nu gör vi lite så här. Skakar vi av oss lite. Du kan ta 38 sekunder. Men då får du fan inte schabbla bort någonting. Då sätter du varenda skatt. Okej, okay, Teresa. Ja. 11 skott kvar. Det går, tror jag, kanske. Nästa. Ja, okej, okay, let's go. Kom igen. Men va? Jag missar no-scopen. Vad händer då? Får jag göra om då, eller? Det är ändå godkänt alltså.
Fan alltså, jag är nöjd. 39 sekunder. Alltså alla vet att jag kommer sitta här nu hela kvällen och bara försöka ta Get Rights tid. För nu vet jag att jag kan göra det liksom. Vilken accomplishment det skulle kännas. Nej, vi gör så här. Visst, nu har jag gjort den där 5 och min tid blir 39. Men nu tänker jag sitta här och bara nöta tills jag får en tid under Get Right. Så får ni se den så får ni se den rundan också. Ja, han har ju 38,461 och jag fick 38,852. Nej, men jag tycker ändå det räknas. 38 och någonting fick jag. Det är, så det är ju på samma sekund som Getroid, bara att det är några hundradelar skillnad. Jag är fett nöjd med det. Kommentera nu för fan vilken tid ni får. Jag kan även länka workshop. Jag kan även länka mappen som man spelar på liksom. Det är bara att ladda ner den via workshopen och sen så är det tuta och köra som gäller. Hoppas ni tyckte detta var kul. Är du ny här får ni jättegärna prenumerera. Är du inte ny här fast du är ny här eller inte ny här överhuvudtaget, så kan du tömma upp videon i alla fall. Men vi syns helt enkelt i nästa video. Men tills dess så får ni ha det så sjukt jävla bra.